Slaget om Kirseberg är avgjort. BK Flagg vinner med 4-2. Vi står med Daniel Jönsson. Hur känns det efter matchen? Det känns helt fantastiskt. Det är obeskrivligt. Vi presterar en fantastiskt bra fotboll de första 25 minuterna. Har oss en 2-0-ledning där. Sen blir vi för bekväma, lite nonchalanta, tror att allting är klart. Och då får sitt in en reducering. Och sen så lyckas vi hålla ut till halvtid. Har ett ordentligt snack i halvtid. Startar ändå lite tillbakapressat. City går över till 4-4-2 och det rubbar lite vår organisation. Borde inte göra det, men det gör det. Och de får oss en kvart in i andra in en kvittering. Och då gick luften ur oss lite. Men killarna på plan plus ersättarna som kommer in gör fördömligt arbete. Och då gör vi både 3-2 och 4-2 sen, så det är riktigt bra. Hur går dina tankar när kvitteringen kommer in? Kvitteringen från deras sida, då är mina tankar väldigt många. Det snurrar ordentligt i huvudet. Vad ska jag göra för förändringar? Hur ska vi få igång matchpulsen ordentligt för vår? För då hade vi varit tillbakatryckta ett litet tag. Vi ger dem, som jag ser det, båda målen. Och det är fruktansvärt slarvigt. Och det är så tätt i derby. Och det är så mycket känslor och så många killar som har historia kring detta. Så det funkar inte. Man måste vara fokuserad hela tiden. Hur vill du kommentera 4-2-målet? Vilken glädje det blev när bollen kom in. Ja, helt fantastiskt. Det är ju en gammal Kirsebergskille, Fredrik Johannesson också, som tog klivet här för... Det är väl tredje året jag jobbat tillsammans med honom nu i Flagg då. Och det är ju en liten målvaktstavla, men skjuter man inte så går det inte in heller. Hur laddar ni nu om till nästa match? Ja, nu gäller det att nu får vi faktiskt njuta av detta ett tag, tycker jag. För vi har haft det tungt, vi har haft det lite motigt nu med resultatmässigt men även spelmässigt. Nu får vi en liten boost av detta förhoppningsvis. Sen möter vi IFK Malmö redan på tisdag i MM och det är ytterligare en morot. Ett riktigt bra motstånd. Sen så får vi en bra träningsvecka och sen förhoppningsvis så är det åkart nästa helg.